Det är så här, det här kan vara bästa decision of my life, också värsta. Mina föräldrar kommer inte vara glada. Nej, men det är det jag känner. Jag vill inte att de ska bli sura på mig. De kommer bli sura på mig. Vad säger du? De kommer vara dåligt inflytande på Pegger, att det är jag som kommer ha fått det. Va? Så jag vet inte hur de kommer reagera riktigt på de här tatueringarna. Jag hoppas att de är glada för oss, liksom, att det är säkra med varandra, liksom. Första gången jag tatuerade mig, det var dagen efter nyår, när vi hade hånglat för första gången. Oh god. Jag frågade min kusin Emmy om hon kunde prata med dig och säga så att hon kunde få veta vad du tyckte. För att jag var så här, jag vågar inte ens prata med honom. För att du vill inte ens prata med mig. Jag var ju skitnervös. Jag och Filip har ju känt varandra sedan vi var typ jättesmå. Han har ju alltid varit en del av familjen typ. Och då var han och hans mamma och hans familj här till nyår. Så jag fick för mig bara, och jag sa till Penny så här, jag tror jag kommer pussa Filip som min nyårskyss. Så jag och Filip började hångla framför min mamma och hans mamma. Efter det så var vi lite on and off. Och jag var jättepå honom, för jag var så här, jag vet att det här är kärlek. Det här är meant to be. Och han visste inte riktigt vad han kände. Men till slut så åkte jag tillbaka till Florida och han var i Sverige. Och så hörde han av sig och sa att han hade insett hur mycket han saknade mig. Och att han faktiskt var kär i mig. It's a beautiful night. We're looking for something dumb. Hur läget, Filip? You're done. Be together for life now. Sorry. Thank you so much. All right, thank you so much. Bye.